Hej, det är jag som är Buller. Idag är det dags för en liten gissa vem, eller vad ska man kalla den här? Imitera, ja. Gissa vem. Imitera svenska YouTuber. Imitera svenska YouTuber, imitera svenska... Klickbeten, vad ska klickbeten vara? Ja, vad ska klickbeten? Det kommer komma upp en bild här på, säg, jag vet inte, Post Malone typ. Och då ska Johan, för jag ser inte det, och då ska Johan bara... Då ska du härma Post Malone, gör det. Hej, du Post Malone, det är Post Malone. Ja, och då fick vi ett poäng liksom. Och så kör vi det i en minut, jag och Johan. Sen byter vi plats, sen så är Johan och Globby. Ja, men det är jag som kommer sitta där bak och välja bilderna. Ja, i början så sitter Globby där bak. Det spelar ingen roll vem som vinner, vi vill bara ha kul. Vi vill bara ha kul, let's go guys. Vad fan var det där? Lämna en like om Globby är tjock. Let's go. Okej. Okay. Jävlar vad likes du kom på. Får man lång tid att tänka så här, tänka ut en bra impression för tänka så här. Nej, men okej, jag ska bara köra. Ja, det är bara kör. Timern börjar om 3, 2. Kom igen, Johan. Kör. Okej, nu kommer första. I don't care. Ed Sheeran. Ja, Men vad fan är det här? What the fuck? Kom igen då. I treat you better. Sean Mendes. Oh, what the fuck? Hey, you're just calling. I'm calling. Sean. Men det här är så lätt. Det här är så lätt. Sean. I love communism. But great. Yeah. Yes. Yes. Det är här. Kom igen, det är så lätt en låt. Vad fuck är det? En låt, världens kändaste låt. Hey, Louis Fonsi. Jag vill dö. Va? Jag vill dö. Vem fan säger det? Jag vill dö. Jag vill dö. Va? Jag vill dö. Vem fan säger det? Va? Han ser ut så. Jag vill dö. Pass, jag vet inte. Ja, pass, okej. Det här är aslätt. Tjena, kingen. Hej, sampe. Nej, Anton. Ja, men det, han får den. Ja, jag sa Anton. Har du Anton? Hur många? Okej, du fick... Han sommar dock inte in, kalla. Du fick 1, 2, 3, 4, 5 poäng. Oh, 5 poäng, det var bra faktiskt. 5 poäng. Ja, det var bra. Och kolla, det här var den som du inte kunde. Ja, men helt sjukt. Jag vill dö. Du är jävla norrländska. Ja, jag vet inte, han är typ norrländsk. Han det är från Karlstad. Inte kecku. Nej, men jag kan inte göra Karlstad, eller? Det var nice. Karlstad. Ja, men det var bättre. Ni får köra fortfarande, jag har mer nu. Ja, nu switchar vi. Ja, switch. Okej. Nintendo Switch. Det här var nice. Okej, ready? 3, 2, 1, kör! Jag ser ju för fan själv, men... Kom igen. Pass. Vad gör du? This is America. Charles Gambino. Yep. Jag är retarded. Jag är retarded. Okej, det är Globby. Hitler. Ja då. Klipp inte ut det där out of context, snälla. Jag gjorde en imitation, okej. Okay? Nej, jag kollar. Bara Jag måste kolla längre fram då. Pass! Fuck! Jag vet inte vad jag ska säga. It's everyday, bro. Jackpot! My fupa is very large. Lil Pop. Oj. Yes. Har du fler? vad ska jag säga? Bottennapp. Nej, fel, försök. Kolla vem det var. Det är glad i morgon. Lite stretch han ville. Fan vad nice. Fan vad dålig jag var alltså. Det där var jättedåligt. Ben mitt gusspass. Hur kan du inte den? Jag kommer inte på någon. What's up allihopa? Bara en trofé. Ja, det kan jag fan gjort. Jag vill inte lyssna på. Har du inte hört trofé? Men okej, du fick 10. Nej. Och så, 10 poäng. 10 points to Gryffindor. Okej, vilka är det nu? Är det Globby och Joe? Globby och Joe. Okej guys, nu är det jag som sitter vid tvn och let's go. Okej, jag ska då gissa och Johan ska impersonata. En del av reglerna är ju så här att när man ska göra impression av personen får man inte berätta om personen, utan man måste göra personen. Ja, man måste bli personen liksom. Om det är till exempel, jag vet inte, Homer Simpsons, så kan jag inte säga: ja, den här personen gillar att äta donuts, utan jag måste säga:
oh, I love donuts, så här, typ, ja men typ så liksom. Men ja men så liksom. Oh, nice. Jag har sagt det, Globby. Är vi fucking redo? Ja. 3, 2, 1, kör. Kör. Fan alltså, grejen nu är så här. Alla fucking svenska youtubers är så jävla dåliga. Skynda! Vem är det här? Alltså... Burst! Hydra! Hydra! Ja. Kör! Oh. Mike och Steve! Ja! Känner ni Jonar? Johan! Nej, du sa det ju! Och på mina lår och på mina tår. Ah, freaky! Ja. I'm gonna fucking box you, Mike. KSI? Ja. Oj! Bimba! Säg! Fuck! I dubs! Eller nej, Keemstar! Keemstar! Va? Tell them on you! PewDiePie! Åh, oh, men fuck! Nej, det är det första du tänker på. Säg då! Perfectionist, the mess. Terios! Ja, tiden är över. Va? Vilka får vi nu då? Vi får ju inte PewDie, för den var ju den sa jag. Men... Och den innan PewDie, vad var det? KSI, men den innan KSI. Johan, och du. Men okej, byt plats nu. Okej. Ja. 5 poäng var. Okej, nu fan ska jag bista min impression där, ni ska få se. Globby, är du redo? Jag är redo. 3, 2, 1, kör! Ta lite någon skit, jag är inget toalett. Sätt dig! Ja. Ja. Pass! Cause I'm a bad guy like I really Billy. Love Eilish! Tjena min namn! Anis, namn är mina! Bygge rummet! All... Sex tape finns... Nej! Jocke och Jörgen Lundell! Fuck! Varför inte? Jag förklarar det. Är det jag som är... Bulle! Ja. Det där kan vi inte göra. I think I see a dead body over there. Logan Paul! Kör! Fort, Buller! Fuck! Ge mig den! I'm so fucking sick and tired of the Photoshop. Kan du glömma? Okej, nu hade jag slut. Vad är det slut? Men tiden är slut nu ändå. Okej, bra. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12! Hej, vi är fan bättre ju! Fan! Yes! Vilka kör vi nu? Är det jag och Bulle nu? Ja, nu är det jag som väljer bilden. Okej. 12 poäng till er, det är inte rättvist. Nu är det Globby mot Bowler. Nej, Globby och Bowler. Ja, just det. Nej, okej. Let's go, baby! Let's go, guys! Fan! Globby, let's go, guys! Så nu kör vi som fan! Okej. Jag har bara en sak att säga. Nej, jag vet inte. Har du något att säga, Globby? Fuck, jag... Vad tycker du om Verse? Verse? Ja. Ja, men där, han vill inte kontakta små youtubers för det får honom att se typ så här mindre ut. Fast jag tror inte. Jag tror det är en jättestor grej. En gång var det så här, jag vet att han tycker så här om Spice Wars och sånt. Han, ja, vi gör bara en diss track på honom. Nej, ska jag göra det? Ja, gör det. Nå, du, fixar en bit? Nej. Jag fixar, men jag, om jag fixar bars och du ser om de är nice och du fixar en bit? Nej. Inte. Oh! 3, 2, 1! Pass! Men, pass! Jag vet inte vem det här är. Globby, re! Minecraft, me too. Va? Hashtag me too, Minecraft. Yeah, Sky just man. Nej, bit! Fuck, jag kan inte impression, I bit! What? Kör, Globby! Globby! Ja! Nice! jag tog ju den här, då. Game med Z är han eller den? Pass! Ja, men det är Globby. Hela drömälskare och... Verse. Nej! Va? Hey, clue. Ja, bra. Fuck! Låt oss små. Hey, Tarzan. Jag kan inget om honom. Byt. Ut på mig bara en trofé. Fan, det där gick inte bra. Inte bra, fan, han var så svår. Nej, vänta, ni fick inte bra, Globby. Det var svår. Hur kan inte
Therese Lindgren. Vet du legit inte vem Therese Lindgren är? Vem fan tror du jag kollar på? Sveriges största YouTuber. Sveriges största YouTuber. Nej, jag tror det, ja. Ja, hon är det. Ja, sen är det Stan, Jonna Lundell passar du på. Fast jag vet, hur fan, vad ska man göra med Jonna Lundell? Men Jocke! Ja, det är fan sant. Ja, det är fan sant. Och så säger jag. Vem är det här Anjo? Det är Verse. Det är Verse. Men jag kollar. Fast jag sa ju dock Verse. Nej men det sa, nej men det var på, när det var Clue var. Ja, oh, när det var Clue sa det Verse. Ja, ja. Men Gloobie, vad tycker du om Clue News? Han är bara jobbig. Boom! Ding dong bird. Nej, ja, sampe, sampe, sampe. Jag vet, pass. Fuck. Pass. Va? How many fake in these streams? Fuck, du vet inte. Pass! Pass! Vad fan kom igen! Jag älskar Sverige för att... Jimmy! Ja. Ja, bra, bra! Omfördelningspolitiken. Jonas Sjöstedt! Ja! Tjena, jag vet inte. Tjena det! Va? Tjena det! Nej, pass. Va? Vem passar på mig? Ja, men Reed, vi kan inte ta oss samman. Jag vill dö. Kick ut! Fuck. Sosse! Du vet inte, pass. Killeberg. Deji! Nej, det är fel. KSI! Det var jag, det var jag. Deji skrattade i den här. Vem var Gurkis? 8 poäng fick ni. Fuck, det är dåligt alltså. Det där var inte bra. Alltså jag är sämst alltså. Ni är klara. Vi är re alltså. Är vi klara? Ja, så det är ju du som vinner. Johan vann. Men det är jag och Globby som vann. Egentligen. Du har ju fler, du kommer alltså, du gjorde ju bättre med Bulle än vad jag gjorde med Bulle. Så Johan vinner, så då får du... Du får en krona på Swish. Va? Ja, det känns riktigt bra. Jag kan filma, Ja, känns riktigt bra att vinna. Hur känns det Johan att vinna? Nej men det känns riktigt bra. Jag behöver, det går av på YouTube nu så det är gött att få in lite cash. Wow, nice. Ska vi se. Vinnare. Är det här din main inkomst? Yes, det är faktiskt det. Jag försöker få såna här tävlingar varje dag. Så det är skitkul att kunna vinna det här. Det är härligt. Bulle är fan nästan Mr. Beast. Mm. Mm. Pengar. Ja, jag har ju ut pengar. Hur mycket pengar som kan du inte döpa vi nu till så här? Gissa YouTuber och så inom parentes. Vinnaren får 10 000 och så bara lite dollartecken. För det kan ju vara hur mycket som helst. Ja, exakt. Nu kommer hit. Johan, en krona, vinnaren av vissa YouTuber. En krona, vinnaren till Johan! Skakan. Jag har bara en sak att säga. Sätt er bredvid varandra bara. Helt ärligt nu, ni är fan lika. Oh my god, ändå. Tänk också så här, ni är lika på alla sätt ändå. Ni är så här, båda... bor i källaren. Ja, vi bor i en källare. Ni har en katt. Och vi på YouTube har en katt. Båda katterna börjar på G. Båda katterna börjar på G. Gatsby och Gangster. G-A börjar det till och med. Ja. Och sen, vet du, ni bor i samma område. Det är ju fan sjukt ändå. Gick på samma högstadie. Va? Nice. Ni är fan twins ändå. Ja. Ja, det här är nice. Long lost brother. Har ni något mer att säga innan den här videon är slut? Förutom att prenumerera på Frotty. Ja just det, Frotty. Prenumerera på Frotty, glöm inte det, det är det viktigaste dagen på dagen. Det var det vi ville komma fram med den här videon. Det var faktiskt det. Varför tog vi inte Frotty? Ja, vad fan. Varför tog vi inte Frotty?